Hej hej, välkommen till Leksaksvärlds kanal. Idag ska vi fortsätta att öppna våra överraskningsleksaker med Pippi Långstrump-figurer. Så ni ser julkalendar. Idag ska vi öppna leksak som gömde sig under nummer 5. Ja, det är rätt. Nummer 5. Ser ni nummer 5? Ja, det är här. Jättebra. Nu ska vi öppna den. Jätterolig. Åh, vem är här? Här vi ser cirkusdirektör. Ja, hej hej alla barn. Hej cirkusdirektör. Vad roligt att du är här. Hej hej alla barn. Hej cirkusdirektör. Vad roligt att se er. Ja, vi är också glada att se dig, cirkusdirektör. Jag egentligen kan se den stora vacker julgran. Jätterolig. Hej, tomte. Hej, cirkusdirektör. Vad roligt att se dig här. Detsamma. Du har så många julleksaker. De är så vackra. Men jag faktiskt vill ha en stor julleksak. Okej. Jag vill en stor julleksak. Okej. Det ska jag göra. Ett ögonblick. 1, 2, 3. Det är så stor. Vad roligt. Det är så stor. Ja, det är ganska stor som du vill. Jättebra. Fantastisk. Jag vill gärna ha den julleksak på min julgran. Okej, du kan ta den. Okej, nu ska jag ta den. Jättebra. Det är så tungt. Jag kan inte även ta det själv. Kan du hjälpa mig, tomte? Okej, jag ska hjälpa till dig. Okej. Ja. Jag ska hjälpa till dig. Okej, tomte. Tack så mycket för present. Och få hjälpen. Ja, jag ska gå hem. Hej då alla barn. Hej då. Hoppas vi ses en annan dag. Tack så mycket tomte. Tack så mycket. Hej hej. Hej då.